välkomna till presskonferensen efter matchen mellan IFK Mariehamn och VPS från Vasa. Vi har båda lagens huvudtränare här, Jussi Nuorela från VPS och Daniel Normén från IFK Mariehamn. Grattis, onneksi olkoon jatkopaikan. Mitä mieltä tänä ottelusta? Joo, kiitos. Tietysti niin kuin tärkeä juttu, että saatiin minimitulos tasapeliin ja mennään jatkoon. Se on tietysti se päivän juttu periaatteessa loppupeleissä. Mulla ei ole väliä. Pelistä kun niin kuin mietitään, niin mun mielestä niin kuin eka jakso meillä oli aika hyvin se kontrollissa, että oikeastaan ainoa, missä me oltaisiin voitu olla vähän parempia pallossa, että oikeastaan niin kuin ainoat ongelmat me aiheutettiin itse että tarjottiin IFK:lle, sanotaanko välillä näennäistä painetta, varsinkin monta niin kuin kulmaa ja tämmöistä, että tuli niin kuin tavallaan painetta, mutta et käytännössä siinä ei niin kuin yhtään maalipaikkaa ollut ja meillä oli siinä, niin kuin, sanotaan näin, että mun mielestä me oltaisiin voitu 2-3 maalia tehdä siinä ekalla jaksolla jo, että sillä oltiin vaarallisia omissa hyökkäyksissä niissä, mitä saatiin. Toinen jakso, niin olihan siinä paikkoja niin sanotusti tappaa se peli. Ja ei toki niinku mitenkään paljon, en mä sitä sano, että me oltaisiin niinku mitenkään selkeästi parempi oltu pelillisesti tai jotain, mutta et niinku tavallaan meillä ei niinku oikeastaan ollut mitään ongelmaa. Tietysti maalit aina muuttaa peliä ja aika yksinkertainen maali se ensimmäinen tasoitus siitä, että tietysti meillä on sen verran paljon pääpelivoimaa, että tuommoinen puskumaali siitä, niin ei nyt ihan nappiin sillä lailla mennyt siinä. Ja tietysti sit siinä niinku tavallaan paine kasvaa, mutta edelleenkin siinä niin olihan siinä niinku saumoin tavallaan edelleenkin ratkaista se peli. Mutta sitten tietysti toinen maali siinä just harmittavasti, kun oltiin laittamassa niinku tuoreet jalkoja kentälle, niin just ennen sitä vaihtoa, niin IFK teki noin sen 2-1 maali ja oltiin tavallaan varauduttu, että niinku täytyy vähän puolustaa, niin sitten yhtäkkiä meidän pitikin taas hyökkää. Joo, suht onnekas sit se tasoitus tietysti siinä, mutta niin. Aina vähän vaaditaan tietysti niinku tuuri, että voitetaan tämmöisiä pelejä. Totta kai niinku lopussa tuossa oli niinku kauheat hässäkkää meidän päässä ja se olisi tietysti voinut ihan hyvin sieltä niinku tulla vielä se IFK:n kolmaskin maali. En mä niinku sitä sano, mutta niinku kokonaisuutena niin en mä nyt yhtään niinku väärin pidä sitä, että peli päättyi tasan. Mutta totta kai niinku pieniä marginaaleja kumpaankin suuntaan. Sanotaan näin, että mun mielestä niinku selkeästi hyvät maalipaikat oli niinku meidän eduksi kuitenkin tuossa pelissä. Mutta toki tuommoinen loppupaine tuossa noin, niin oishan se sieltä voinut se IFK-maalikin tulla. Yes. Jussi säger att i första halvleken så anser jag först att det viktigaste idag är att man får det här oavgjorda spelet och att man får fortsätta då spela om den här platsen i Conference League. Sen säger han också att i första halvlek så kontrollerar man spelet bra och man skapar så många chanser att man kunde ha lett både med 2-3-0. Nu leder man med 1-0, sen blir det i andra halvlek en lite annan match. I första halvleken så släppte man till lite hörnor och sånt som IFK fick, men de lyckades inte skapa så mycket chanser, tycker han, på de hörnorna. I andra så tycker han fortsättningsvis att de spelar bra, men att IFK kommer upp och gör mål, kvitterar och tar ledningen. Han tycker också att de borde ha så mycket styrka i luftrummet, de ska inte släppa in ett nickmål på det sätt man gör. De hade också chanser i början av andra halvleken att avgöra matchen och döda den till sin fördel. De hade sådana lägen att göra 2-0 på. Ska vi se att jag kommer ihåg, det var så mycket som han sa. Så vi ska se. Men kortfattat så är de ju såklart nöjda. Det viktiga idag var att få komma hem med en seger som oavgjort blev som en seger för dem idag, och det var det viktigaste. Och då får man fortsätta det här.
det är mycket tillfälligheter. IFK får en pressad i slutet och får de lägena. Men totalt sett tycker han ändå också att de klaraste målfångsterna hade Vasa VPS i den här matchen idag. Ungefär så. Vad säger Anna? Ja, alltså först och främst såklart, vi gjorde allt vi kunde för att vinna, så man är såklart besviken. Det är små marginaler, absolut. Jag vet inte hur vi inte får in bollen här på övertid. Stolpe, ribba. Så det var ju tufft. Och när vi lyckas vända det så släpper vi in den här kvitteringen. Så det var det som var det tuffa. Men jag håller med, första halvlek så skapar vi egentligen ingenting mer än en hel hög med hörner. Och det är Vasa duktiga på att försvara sig på. Så att det blev liksom aldrig farligt. Så de försvarade sig väldigt bra. Vi kom inte till alls egentligen. Då. Och de ledde nog helt rättvis i halvtid. Vi var nog lite för passiva där. Vi ville inte gå för riktigt från början. Så lite huvudlösa där. Men i halvtid så ändrar vi lite formation och lite spelare och går för lite mer. Då får vi lite mer tryck och mer folk framåt. Och sen har vi lite flyt att det fortfarande är 1-0 med tanke på stolpen och sådär. Men att vi får in 1-1, men när vi väl får in 1-1 då känns det som att vi verkligen har chansen att vända här. Och från det och framåt så tycker jag att då hade vi kunnat gjort det. Och vi lyckas ju vända, men sen att vi släpper in den här, sen är nära igen. Så att det slutändan kanske är rättvis med har gjort, men det är otroligt små marginaler. Det är väl en stor toj från att vi gör det där 3-2. Så att jag är jättenöjd över andra halvlek. Jättenöjd över slutet på säsongen när vi väl har fått ihop det här. Det var liksom bundit många matcher. Så att men vi kommer igång lite för sent helt enkelt för att skaffa den här möjligheten att gå ut i Europa. Så att det får vi ta lärdom om. Tack för det och tack för den här säsongen, Anna. Tack. Lycka till i fortsättningen, Jussi. Tack så mycket. Ja. Lycka till. Tack. Ja, lycka till. Var ska ni på onsdag nu då? Ja, vi måste. Det vet inte.